Det har varit en konflikt i bandet och vi andra i bandet tyckte att det var den bästa lösningen som vi gjorde. Ni andra i bandet, men vad tycker Camilla själv då? Men det får hon svara för. Ja, okej då. Camilla, är du här? Förstod det. Åh, för sig var det. Det är inte första gången ni ses, för du är med i hennes modellagentur. Ja, jag känner Mikaela sen förut. Ja. Men nu var det alltså så att häromdagen så stod det i Aftonbladet att du uppträder stupfull och är en personlig tragedi. Och det, det här är snaskjournalistik. Ja, precis. Mm. Nu ska vi reda ut det här för alla tv-tittare i Sverige. Ja. Ska vi reda ut det här nu eller? Nej, jag tycker, Det finns, ja, det är verkligen smaklöst. Det finns ingenting att reda ut offentligt i tv. Det här är någonting intimt mellan oss. Och det är verkligen lågt av dig, Stina, att köra sån här snaskhistoria. För att vi vill ju inte dra upp någon skit om varandra. Vare sig om Camilla Henemark eller om oss eller våra intima historier. Det finns absolut ingen anledning. La Camilla heter jag förut, men det kanske är bortglömt. Det är det. Ja, Camilla, jag tycker inte du är La Camilla längre. Jag tycker du är Camilla Henemark idag. Jaha, ja. Det kanske duger det också. Nej, jag tycker inte det duger. Oj, oj, oj. Ja, det är jobbigt att se. Hur tycker du att det är? Lite härlig vuxenmobbing. Ja. Det var, men du, den enda som är riktigt lugn och ler, det är du. Ja, jag var lite chockad. För att jag hade liksom, tanken var att vi skulle få en chans att prata, för jag var inbjuden. Det var egentligen Mikaela som stod där, stackars människa, i mina kläder och mimar till min röst. Det var en vecka innan som de helt plötsligt ändrade om det, inte ens det. Så att, jag förstår inte, eftersom de inte väntade sig att Stina som är journalist skulle ta upp det här. Mm. Som att ingen skulle märka att jag var borta. Jag vet inte vad de tänkte. Nej. Nej, men jag tyckte det obehagliga var deras reaktion. För de visste ju med sig att det var ett ganska fult spel bakom min rygg och sådär. Som jag också idag, inte, mycket som jag inte visste om, som jag inte fått reda på för nu när folk har vågat öppna munnen 20 år senare. Vad har ni för kontakt idag? Jean-Pierre har jag inga problem med kontakt med. Alexander, jag hörs väl inte sådär jätteofta, men nej, det är inte så att vi behöver göra det heller. Mikaela vet inte vad han alls vad han gör idag. Nej. Jag har aldrig, vi har haft någon större kontakt med, men jag och Dominika som sen kom med när jag kom tillbaka till bandet. Mm. Vi har ju ett eget nytt band som heter The Happy Hoes. Ja, vad bra. Så ni är glada tillsammans? Vi är lika glada som vi var i början.